jävla skit. All right. Det är dags för det gym. Så de goda tiderna tänker jag. Snarare som fan. Headshot. Det går rykten om att det ska ske något sjukt på gymmet 20:30 ikväll. Leo Karneske heter mig, om ni känner till han från TikTok, Instagram. Han är då, vad är 03-04, vet ni. Typ Sveriges starkaste fucking dudda. Alltså, extremt jävla krallig. Han skrev till mig för några dagar sedan. Var på gymmet 20:30 på måndag. Och vi brukar inte skriva så mycket till varandra. Så jag tänker, om han skriver något sånt till mig, då måste det vara något allvarligt. Något riktigt seriöst som ska ske ikväll. Det här är det tvåhjulsdrift på den här rackan. Och det är ju snorhalt verkligen på den här Narnia-vägen som du kallar den. Tänk att jag bytte från RS7an till den här bilen. Det är klass. Det är klass. Och det är, jag har fått många frågetecken om det. Samtidigt otroligt många som har hyllat. Och det måste jag bara säga tack för. Jag sitter ju bekvämare i den här bilen än RS7an. Det var som att flyga business class. Det här är som att flyga first class. Den här kan man sladda med lätt som fan, det är kul. Nu är inte jag ett sladdfreak och håller på sådär egentligen. Men om man råkar få sladd lite här och där, det kan vara kul och det är roligt, det är nice. Fan, det ser ut som i Norrland. Korrukt är det inte att sladda på parkeringen. Helt själv där. Fuck! Pinsam när Volvo-grabben kommer här. Ja, jag vet. Där är du tillbaka! Det är 30 sekunder max och så sen bara kom det alla möjliga bilar ut och började sladda. Jag var 2 minuter innan er och då var det tomt. Du, jag åker där och jag ser dig åka runt där. KSN är här. KSN 433. 433. Kul. Vi är här för det gymma, inte för att sladda, det kan vi göra en annan dag. Jag och Kåre var ju faktiskt och körde ben dagen innan julafton. Alltså du, fuck, jag är sjukt. Mitt värld är verkligen sjukt. Vi tänkte köra lite bröst idag, typ lite biceps också kanske. Exakt. Sen går det rykte om att Leo ska göra något sjukt på gymmet idag. Jag vet inte, fan, jag vet inte ens. Jag misstänker att det är någon typ av PB han ska ta. Det ser ut som att hela ligan är inne. Ja, det är mycket folk här. Jag tror att Leo ska ta en jävla världsrekord då. Inofficiellt världsrekord. Ja. Har du koll? Du ser lite trött ut. Ja, sådär. Jag var faktiskt så käkig precis. Lite såhär matkoma. Ja. Såhär, lite seg. Fan, hade det varit nice om vi hade någon PVO med oss nu, eller hur? Men varför så jävla sent? Ja, just det. Såhär, jag vill ändå sova ikväll liksom. Eller? Ja. Jag har ju då... Nej, jag tror inte jag pallar riktigt. Inte? Ja. Jag har ju det perfekt annars. V2 koffeinfri PVO. Ja, men... Vill du ha mig testa? Jag har dragenskap. Ja. Gärna. Fan vad perfekt. Ja, det är helt sjukt. Koffeinfritt. Ja, what? Med smak av ananas också. Du vet, så nu när det är lite mörka tider, liksom vinter och sådär. Då får man de här tropiska vibesen. Du vet, lite sommar och sådär. Men jag hör vad du säger. Du hör verkligen vad jag säger. Ja, men jag hör. Wow. Bara en liten doft. Ja, det luktar ju PVO. Oj, det luktar ju liksom... Typ nice, eller? Det luktar typ så här fantastiskt. Nej, det ska vara där. Där. Nej. Jag kör en och en lite mer än en halv. Vad vill du ha då? Jag har ingen bra vattenflaska. Alltså kolla, det här är Cornelis vattenflaska. Han har haft den i 3 månader och det är is i den här. Men ni lämnar den i bilen så får man säga is. Jaha, är det här någon typ av hemmabygge eller? Den här finns det då att köpa på tyngre.se nu. Det är reklam för min nya PVO tillsammans med Tyngre. Alltså helt ärligt, god. Alltså riktigt god. Ja, det blir ju faktiskt första tasten här för mig då. Ja, skål. Nu tycker inte jag det är jätteviktigt att en PVO ska vara god. Man vill ju hellre ha en bra effekt. Men, åh jävlar, min kork flög upp. Fuck. Nej, helvete. Förlåt. Fuck. Okej. Smakar ju faktiskt ananas. Ja, det vore ju sjukt om den inte gjorde det när det är... Ananas smak, eller hur? Mm. Många kanske undrar varför jag gör en koffeinfri. Jag tränar ganska mycket kvällar, ibland mitt på dagen också. Inte tidiga månader, men jag brukar dricka en kaffe på morgonen och sen ibland nocco på dagen också. Ska jag sen ta PVO på kvällen om jag ska träna, vi är uppe i för höga milligram koffeinhalter. Då tycker jag en koffeinfri är skitnice. Men det är ju precis exakt som nu. Nu är vi här sen på kvällen, klockan är snart 9 liksom. Man vill kunna sova ikväll. Det kan vara skönt någon gång ibland och få den där extra kicken om man känner sig lite trött och bara inte taggad. Ta den här. Då kommer du väl dra till gymmet. Så simpelt är det bara. Så jag lämnar länk till PVO i beskrivningen. Och Kåre, är den approvad? Ja, den är godkänd. Den är Hancho approved. Tack som fan. Då ska du få en burka med. Nej, vad fint. Ja.
Från mig till dig. Det är god fortsättning. En god fortsättning. Nu räcker det inte här, vi stod och snackade lite här innan. Men Leo ska ta svenskt rekord. Nej, vad blir det? 220 bänkpress. Junior. Nej, rekord. Svensk, ja exakt. Ja, junior. Precis. Men alltså bro, vänta. Jag och Corey fucking räkord alltså. Det är typ 3 av mig tror jag idag. Alla ska ta massa PBs och rekord idag och jag och Corey ska bara lalla. Ja alltså, men det är så det alltid är. Det är så det alltid har varit. Vill du köra bänk eller vill du köra hantelpress ner? Jag kanske inte bänk när han är här och kör 220. Det kommer ju fram till det. Vi gömmer oss så långt ifrån honom som möjligt. Typ kör ner i hörnan där. Det är bra. Jag dricker så jävla mycket PVO och vätskeersättning. Det är såhär pump PVO, vanlig PVO, strym PVO. Gör lite koffeinfri PVO också nu då. Han borde fan ta det utan tisha också. Får jag börja nu? Ja, du får se det. Alltså det är det, kolla, ser ni? Det här är varför. Det är varför jag inte vill ha massa på mig. Nej, varför jag vill ha massa på mig. Ta sin jävla tid. Vad filmar du? Vi håller inte på med bänkpress och sånt där. Vi kör ju hantlar. Vi ska reppa på 60 hantlarna i snea hantelpress. Till sommaren, det är vårt mål. Du är skak på det. Då kör vi 25 månader då. Droppet. Kom nu. Det är bra, inte för mycket. Du ska palla med sen. Ska vi försöka med de tyngsta då? Okej, vi gör det. De kör ju det. Det där köper jag. Jag får det. Ska en maxa, då ska alla maxa. Nu kör vi. Är det 200? Ja, det är 180. 180, ja. Inte så. Du måste ju maxa utan linnet. Utan linnet? Ska jag köra utan linnet? När du tar... Ja. Ja, men kör på det då. Har du sovit mycket, käkat mycket igår? Det är lätt. Nej, jag fuckat upp helt och hållet. Jag har typ inte sovit någonting, inte käkat någonting heller. Jag kan intyga att han har inte ätit någonting. Ingenting. Men alltså, vad fan är det här? Jag vet. Easy. Kom igen. Kom igen. Okej, ja, det känns ju som luft. Så fan. Är det så? Ja, det är den lugnt. Känns alltså. Som luft. Det här borde gå bra. Ja, all right, ska vi köra 40 här då? I snedhantel. Så ja, betyder det ens någonting? Nej, det gör det inte. Inte när man kollar på det där. Skitsamma, fan vem bryr sig. Vad fan är du? Kolla här. Nu har de här racken här. Lite Kai Green, vet du, så här. Så klappar vikten lite och så här och bara... Lite som biter myt liksom. Förstår du? Okej, okay, jag går för bara hur många som helst. Så många jag kan. Snyggt. Ja. Kör. Yes. Ja. Kom igen. Jag är med. Tryck. Känn dig. Ja. Det är bra. Det är bra. Nu har vi gjort vårt för idag. Nu kan vi signa ut. Jenny. Kom igen nu. Jesus Christ. Nej, kom inte. Kom igen. Okej. Hörde man sa borta i fucking luft. Kom igen. Okay. Kom igen. Nu kör vi. Jag är med dig. Kom igen. Oh my god. Kom igen nu. Pressa på. Nej, det går inte. Det var crazy.
Ser du att stången är... Den vinklar ju. Man vet att det är tungt när stången böjs. Ja. Alltså går man ner för snabbt, då kommer man få ett så här... Att den vinklar till. Ja, exakt. Men... Ja, där, nu kör vi. Utan tischen här, nu kör vi. Jag är nöjd. Nu kör han, nu kalkar han upp där. Vi ska då bevittna 220 i bänkpress av en 19-åring här. Dagen efter julafton. Och det är rekord! Ja, helvete alltså. Jävlar, där, alltså jag ska inte ljuga, det kändes inte jävla tungt. Alltså det där var bra. Jävlar, nice. Åh helvete, vad crazy. Ja, vi tappade ju pump helt här, så jag kommer inte ens försöka på 45 minuter. Men det där var ju alltså, helt, det där var helt crazy. Ja, det är alltså fucking cred till Leo, alltså han är faktiskt. Han är fucking maskin alltså. Det får bli den här övningen nu då. Vad heter den här? Nice. Nej, det gör det inte. Va? Jag tror inte det, det här heter inte flies. Eller det kanske är under flies. Eller ja, under flies. Under flies, alltså. Ja. Du vet, vissa kan ju bli så jävla till. Om du säger typ, ja men jag ska köra här nu. Och så säger du ett namn på den andningen. Och så är det fel namn. Folk kan... Vem fan bryr sig? Nej, alltså, nej det finns folk som faktiskt bryr sig. Jag bryr mig inte. Men det finns folk som går i fucking taket på det. Åk och träna med dig om du är så jävla bra. Okej. Ja, det var ju bebisvikt. Alltså, aj vet du, min rygg alltså. Det som inte hänger med, varför jag klagar min rygg, det är inte för att jag är en gammal gubbe. Delvis kanske. Men jag har sovit på ett bedrockblock de senaste två dygnen. Så mitt vänstra skulderblad, jag vaknade upp i morse. Åh, så fruktansvärt ont. Står här och spannar in färsen där borta. Fan vad vacker. Snöar väldigt fint här också. Vad har vi här i granen då? Lite Nocco. Save your love for me. Okej, vi har varit på gymmet i fucking... Var det 3 timmar? Nej, två. 2 timmar exakt. Vi ska på sista övningen nu. En pec-deck. Alltså, kolla inte på mig. Alltså, den här kan äta vad som helst. Den här är som en sittande flies, det säger jag. Ja, men det är... Men en pec-deck låter jättebra också. Ja, det här är en av dina favoritövningar, eller? Ja, men inte den här maskinen. Det här är ju då technogym. Ja, alltså... Vi behöver inte säga så mycket mer än det. Förlåt, alltså, men alltså, det är inte bra maskiner. Några, finns några som är okej. Och där är vi klara, gott folk. Korre! Vad säger vi? Bra pass. Ja, tack. Eller, hade kunnat varit bättre, men vi var så jävla länge. Vi tackar. Vi tackar för dem. Tackar för kaffet. Nu blir det sjöfärs. Nu blir det sjöfärs, ja. Är det nice? Alltså, hoppa in här och sätt dig. Och säg att den är fucking nice. För det är den. Jävlar vad fräsch. Okej, det här är fan ändå... Oh, jävlar vilka säten! Eller hur? De var fan skitbekväma alltså. Men, vad toppar den här då? Ja, du, det är inte mycket. Det är, vad är det, 113 hästar va? Tedag. Ja, 113 gamla hästar från 89. Ända, det är liksom att det är skönt att ha Spotify det här, men det... Jag fick med 10 kassettband när jag köpte bilen. Kassett? Ja, kassettspelare, ja, jo, jo. Ja, sen är radion. Alltså, det var jag, men det ser ut som att bilen mutar lite så här. Men, ska ta den där? Nu blir det jävligt bra! Det där gick ju mycket bättre idag än igår! Jag gjorde det va? Det där var jävligt snyggt! Fan, det där var bra! Ja. Jag trodde först att man tappade kunderna. Ja, men första var ju fail, men sen var man ändå igång. Det var man live. All right, folk, den här videon släpps här då, nytt år, det är 2024. Och jag kan tänka mig att många
ha nyårslöften om att käka lite bättre, börja träna, hålla koll på vad man käkar och hur mycket man får i sig och så vidare och så vidare. Och då finns det en perfekt app för det som heter Livesam som jag har samarbetat med i många år. Jag tänkte visa er hur den här appen fungerar nu väldigt, väldigt snabbt. Gör det väldigt enkelt för er, all right? Kvarg. Och lite hallon. Vad är då Livesam för app? Jo, du kan då tracka dina kalorier väldigt, väldigt enkelt, smidigt. Fetter, proteiner, kolhydrater. Du kan få massa recept på appen. De har en gratisversion och de har en premiumversion. Och den här premiumversionen finns det då en länk här under videon som ger 55% rabatt på den. Vilket är otroligt, otroligt bra. Så det är lite som ett nyårserbjudande skulle man kunna säga. Nu lägger vi på skålen här. Nu trycker vi på zero. Då blir det alltså noll. Så allting vi lägger in från och med här väger vi. Då kör vi. Bam! Bam! Och där har vi 331 gram av den milda kvargen. Då går jag då in på appen, jag går in på live. Då är vi då inne på live som appen och vi trycker på frukost. Vi skannar den här QR-koden. Man kan söka också men jag tycker det är väldigt smidigt att skanna. Och då trycker vi på portion där så ändrar vi till gram. Och så skriver vi in själva då, för då har vi 331 gram. Vilket i sin tur är 199 kalorier. Sen ska vi trycka på zero på den här igen. Där. För nu ska vi hälla i lite frysta bär. Nu ska vi se då. Någonting i den stilen. Där ligger vi på 82 gram. Så då ska vi scanna den här också. Scanna. Då skriver vi in gram. 82. Bam. 28 kalorier. Knappt värt att räkna med. Men jo! Vill man vara petig och noggrann då räknar man med allting. Alltså kolla på det här. Den här frukosten innehåller 226 kalorier. Det är ganska sjukt, det är väldigt, väldigt lite. 33 gram protein, 18 gram kolhydrater, 1 gram fett. Nu brukar jag käka lite större frukost. Som sagt, vissa dagar kör jag havregryn också. Så mina frukostar brukar ligga runt 500-600 kalorier. Beroende på diet, def, bulk, maintain och allt vad det är. Om du till exempel vill gå upp i vikt så kan du då skriva in i appen när du loggar in på den. Jag vill gå upp i vikt, jag är man eller jag är kvinna, jag är så här gammal, jag väger så här mycket. Jag vill göra det på en 15 veckors plan, en 20 veckors plan. Och så kommer den räkna ut helt enkelt hur mycket kalorier du ska ligga på dagligen. Och hur mycket protein du bör få i dig, fetter och kolhydrater. Så väldigt, väldigt smidigt om du inte har så bra koll på det eller om du har bra koll på det. Men vill bara göra kanske lite mer seriösare. Och det är roligt, jag tycker det är väldigt kul att scanna grejer och kolla upp saker. Vad saker och ting innehåller. Så jag bara säga att erbjudandet till Livesam-appen finns i länken under videon i beskrivningen. Tack till Livesam och tack till den här kvargen med hallon. Nu ska jag njuta av det här och kolla lite hockey JVM. Skepp oj! Copyright om det här. Välkomna, god morgon. Det är en riktigt solig dag. Det är så soligt att jag behöver solbriller på mig. Det handlar inte om att jag har sovit lite eller att mina ögon är FTS. Det är inte någonting i den stilen. Klockan är 11:10 och jag säger god morgon. Där får man tycka och tänka lite hur man vill. För mig är det tidigt. Eller tidigt och tidigt. Ja, men det är väl rimligt tid helt enkelt. Jag är på väg nu att skämta en kråka som faktiskt precis har flyttat till Stockholm. Och han sover väl mer eller mindre sin första natt nu på riktigt här. 27 december, onsdag. Året är 2022. 23, förlåt. Vi har en väldigt rolig dag framför oss. Så jag ska ringa han nu här och be han ta sig ner. Kolla, där är han. Där är han. Oj. God morgon, Kejen. Tjena. Ja, vi åker. Nu åker vi på honom. Vi ska då till Täby nu, för nu är det en jävligt rolig, spektakulär dag framför oss. Med mycket kött och aromer och sådär. Skitnice. Vi går till Täby nu. Det kommer jävligt kul där. Vi kommer se vad som kommer hända där. Men jag har med mig Spin the Wheel och megafonen. Jag tror det säger det mesta. Och det går rykten om att det ska tävlas ut en bil idag i den här videon. Det blir fucking nice. Det blir riktigt nice. Vi ses där. Hej. Hallå. Tjena. Allt bra? Ja, det är bra. Hur mår vi? Det är bra. Fan, det är, jag säger det. Att är man från Nacka varandra och åker till Täby. Vi ska åka till en annan stad. Jag kan räkna på en hand hur många gånger jag har varit i Täby. Det lägger mer då. Är det bra? Ja. Det är fint. Här är det roliga grejer alltså. Kolla här. Krokodil och mycket. Ja, det här som är solkilo. Anglor. Nu ska jag berätta. Storytime. Jag hade köttfärs igår. Och jag hade inga tomatsås eller någonting hemma. Så då öppnade jag skåpet. Och då ser jag de här tre såserna. Jag tror det var den här. Så jag häller upp den på en sked. Ja. Bara lite, några klickar liksom.
som skulle testa ifall jag skulle hälla i köttfärsen. Alltså det var som att... Det var lika illa, eller lika läskigt starkt som att den där tandpeten jag testade i Göteborg på... Vad var det? Vad säger man att det är? 10 miljoner Scoville-grejer. 10 miljoner, ja. Nu vet jag inte hur stark den är. Men nej, min käft brann och jag började gråta. Och det var den här, jag tror det var den här. Vilken ska ta då? Mitten. Alltså, den. Nej. Kör mitten, jag tog mitten. Kom igen. Och så bara kör hela det. Jag tog med det där, så där borde du klara. Du klarar ändå starkt. Alltså det kommer direkt. Känner du det? Gör du inte det? Jo. Det är starkt. Nej, men det är starkt. Det var ju gott också liksom. Ja. När det var ju... Kom bli värre. Så här, jag har aldrig förstått grejer med starka såser. Det är ingen smak, man känner ingenting. Det är bara starkt. Jo, men starkt. Det här smakar ju lite. Gör det? Det är bara starkt. Ja, exakt. Det är bara starkt. Nu har du en gryta kanske liksom. Det finns ju folk som faktiskt gillar det. Ja. Jag gör inte det. Nej. Det var den här jag tog. Alltså jag står där och bara vibar, steker lite köttfärs och bara, men det här kan nog vara schysst. Bara testa bara. Checka läget ut där. Det är den här jäkeln som... Är den låst eller? Ja, du får trycka ner. Ja, exakt. Jävlar! Vilken kvalle! Anton, käk! Alltså... Åh jäklar! Vilken jävla grilljävel! Vilken maskin! Ja, ska vi dra och kika. Den här bilen kommer vi då köra en giveaway på i den här videon. Vad är det för bil här nu som jag säger? Opel Karett tror jag heter. Ja, en Opel. Anton, har du testat den här? Nej. Du har inte gjort det? Nej. Då blir det first try då. Ja. Där, nice. Vad är det i korven då? Västerbottenost, bacon och nice kryddor. Det är just ja. Ja, jag ska ha en. Okej, okay, vi ska köra den. Jag kan ha den. Gud. Kokhet korv. Hur ont. Jo, men det var gott. Köttfabriken bara, fan vi ger iväg en bil. Ja, okej, okay, visst. Så här har vi den. Gamla däggpott, fan vad fräs däggpotten var. Alltså, du vet, min är ju liksom rostig. Vad är det, jag tror det är årtal 64 på den här. Eller, 62. 62 till och med. Jävlar. Ja, se här. Får man platt där bak? Ska vi mecka lite eller? Lättmäckad. Alltså här. Det är inte så mycket att komma ihåg liksom. Alltså what? Åh oh, nej. Det var inte neutral. Hur startar man då? Håll i kopplingen. Nej. Förstör jag någonting. Jag är rädd att han kan se in i den där jäveln alltså. Oj. Han kommer råka köra in i trädet här. Vet han att den ska stå kvar nu? Okej, det som händer nu, det är att vi håller på och grillar på en jäkla massa bet för korvar. Sen ska vi ha 5 personer som ska tävla om vem som kan käka 3 korvar snabbast. Alla kommer börja samtidigt. Och den som vinner det, som ja, lyckas käka upp 3 korvar snabbast, den får göra det här. Följ med. Den kommer att snurra på det här hjulet. Och här kan man vinna allt möjligt, ska vi se det. 10 paket vet för korv, respin, 1 kilo vagykött, 1000 kronor presentkort, 30 paket vet för korven. Chilisättet, ett noccoflak, 1000 kronor presentkort. Ja, ni ser ju, det är bra jävla grejer. Ja, men då inväntar vi korvarna bara. Det har vi några vatten. Ja, min väska. Kom igen, den är skitstor. Är det bra på att käka mycket mat? Ja, jag har ingen aning. Jag trodde det bara var lunch. Det är inte lunch. Lite snabbt där innan vi går igenom, va? Hur tänker ni taktikmässigt? Kött först och sen brödet, eller allt i ett, eller hur tänker vi? Man har kollat mycket Matt Stoney, så man har ju det här. Alltså man har det här. Matt Stoney, du vet, han kräver nästan sönder maten. Det är det jag tänker. Det är det jag samtidigt tänker. Som man äter. Ja, han har hashtag kött på mössan. Köttfika. Man bör vinna dem. Ja. Alltså, det är inte bara att det ska vara i munnen, ni måste svälja det. Allt, alltså ni måste visa en öppen mun och det är ingenting där. Okej, boys. Är vi redo? När jag säger kör, då kör vi helt enkelt. 3, 2, 1, kör! Ja, då är vi igång här då. Då kör vi. Vissa kör ju den här varianten att man käkar köttet först och sen går på brödet.
Herren med köttmössan, han kör, ja han kör också den varianten där. Ja. Kom ihåg, ingen dricka förrän vi redan har, ja, tills vi har fått en vinnare eller tills du har vunnit. Oj, här har vi nästan bara en korv kvar. Det går bra här. Då hoppar vi på sista korven här nere i höger hörn här. Oj. Nu är det där, kom igen boys, vad händer? En korv? Är ni mätta eller vad händer? Var det inte kopp? Jo det var det, eller hur? Ja, en då. All right, och här flyger sista. Nej, det är en liten rackare kvar här. Jävlar, du är ju jättenära. Jävlar, kom igen då. Oj. Och vi vill se att det, man måste svälja alltihopa. Allt är helt upp. Nej, det är jag. Vad gör du? Okej, intressant att se här. De tuggar för fullt. Oj. Åh, där är det! Oj. Nu. Nej, två. Var det lika eller? Det var lika. Det var fan lika. Var det lika? Ja, jag tror fan det. Okej, en stor applåd. Det var lika. Ja! Ni båda får snurra på hjulet. Ja! Ja, det är bra. Jag ser. Så mysigt. Jag kan börja. Du börjar? Ja. Det är bara, alltså jag har bara en testspin här. Bara. Här. Ser du liksom av. Så den kör ett tag. Vad vill vi helst få då? Alltså jag kikar lite på Wagyu. Ja, man vill ju ha, alltså ja. Ett kilo Wagyu. Det är inte det. Det är nog mest valuta här alltså. Ja. Ja, det är en jävla spin alltså. Det här är färgfemman för er som inte hänger med. Är det 30 pack med på korven? Gratulerar. Det är bara snarare. Vad hoppas du på? Allt är bra. Alltså, det är sant. Allt är bra. Och vi har... ett knockoff-lag! Nice! Så många personer som möjligt, men jag tänker till 3 pers. 18 plus. Man ska käka en chilisås som är 1,2 miljoner Scoville. Och den som sist dricker någonting och ja, ni förstår. Den vinner helt enkelt. Och man vinner 1 kilo wagyu-kött. 1 kilo wagyu-kött? Är du på? Vi kör. Hur gammal är du? Jag är 19. 19, bra. Om det är så att ingen av er dricker någonting, då kommer jag fylla på med lite mer efter ett tag. Vinnaren får 1 kilo wagyu-kött. Så det är en jävligt bra tävling där. Okej. Vänta, ge mig en ny sked. Det där går inte. Nej, men det där går inte. Det är inte schysst, vänta. Där. Vi kör ett litet muntligt avtal här nu. Om det skulle hända er någonting, det är på er egen risk där, okej? Absolut. Alla med på det? Ja. Ja. Mm. Ja. Ja. Okej, bra. Så där. 3, 2, 1, kör! Ja, det är godkänt. Då kör vi då, boys. Vi är då 7 sekunder in. Yes. Och det är så här, det är helt okej med you. Men då får man inte 1 kilo wagyu. Där är vi. Hur känns det? Det är starkt. Just det. Det är starkt. Hur mår vi? Ja, det brinner. Det brinner. Det är enkelt. Det känns okej. Ja. Det är påfyllning om en stund. Ja. Vi har passerat 2 minuter. Är det verkligen värtskött? Är det värtsköttet? Nej. Jag tror fan inte det är värtsköttet. Ja, det är alltid mycket trekking, men nu ska alla få lika mycket. Jag hoppas jag. Vi måste ju... Alltså, det luktar lava. All right, då har vi då fyllt på med lite mer sås. 3, 2, 1, kör! Nej! Är de ute? Åh jävlar! Oj, som är ute! Det är inte värt kött. Nej, okej. Jag behöver 2 paket vet på golvet med boysen. Grabbar, jävligt bra kämpat. Alltså, jag vet hur det känns. Det här är kämpigt som fan.
Men vi stack igenom ett kilo vagi-kött. Jag menar, vem fan vill inte ha det? Dagarna innan nyår. Jag är vegetarian dessutom. Och just, vänta, va? Han är vegetarian! Han är vegetarian! Vad händer då? Tävla. Va? Kul att tävla. Men du äter kött. Jag ska käka. Du ska käka köttet. Han är vegetarian! Alltså, det är så sjukt. 7 minuter och 20 sekunder in. Boys, en applåd. Det här är bra. Det är bra som fan. Ja. Hur känner ni? Hade ni kunnat liksom köra ett tag till? En till. Ja. Du mår inte bra nu? Nej. Nej, men det är bra. Du är ärlig här. Det kanske du också är, jag vet inte. Ja, jag är ärlig. Det är lugnt. Men då brukar du käka stark mat? Nej. Hur kommer det sig att du bara klarar av det här? Starkt mentalt. Ja, du är starkt mentalt. Okej. Okay. Jag ser det, jag ser det. Det är inte lätt. Okej! Okay. Applåder, applåder! Tre paket i kingen här för fan. Spännande. Vegetarianen vann 1 kilo vagu-kött. Det är fan sjukt där. Du vill extra julklapp till farsan kanske? Ja, han käkar det. Han käkar ja, men då, what the fuck, han kommer bli glad som helst. Det hoppas jag. Det är riktigt fint alltså. Fuck, vet du till dig. Grattis, grattis. Och vart har vi vinnaren då? Där har vi det. 1 kilo Stonex vagu-kött. Grattis, lite applåder för fan. Tack så mycket. Hade ni gjort det där för 1 kilo vagu? Det blir dags för en till tävling. Nu är det 5 pers jag behöver här. Man ska då hålla ut ett nockoflak. Alltså så här. Ettan och tvåan kommer att få snurra på hjulet. Så har vi några starka konungar här, eller som vi var med? Kepa. Alla vet reglerna hur det ska hållas ut. Inga böjda armar. Man får hålla under och man får hålla på sidan. 3, 2, 1, kör! Okej. Han tycker det är jävligt. All right. Bra jobbat, kingen. Bra jobbat. Jag gör det hela dagen. Ja, där lite raka. Bra, bra, bra. Snyggt. Ja, men det ser bra ut. Ja, där ja. Bra. Hur känns det? Bra. Det känns jävligt bra. Det jävla ser stabil ut. Det måste jag verkligen säga. Åh, jag skakar benen. Okej. Okej. Kingen, vad händer här? Det här är inte okej. Vad händer här, kingen? Ute där. Ute där. Okej. Vi står mellan er tre. Vad händer här? Vad händer här? Nej, GG. Okej, okej. Vi har 2 vinnare. Vi suger. Ja. Ni vann. Ja. Tackar. Gratulerar, gratulerar. Vi snurrar på hjulet. Vem vill du börja? Ja. Ja, du ser själv. Okej, vad vill du helst vinna? Ja, det är väl vagon då. Ja. Kanske till nyår. Ja, exakt. Ja. Exakt. I do the honors. Ja. Då vi ser här. Spännande. Det är en rejäl spin alltså. Ja, det var jävligt. Det är 15 pack V2-korven! Ja, bra, jävligt bra. Det är då, vad blir det? 150 korvar va? Åh oh, jävlar! Ja. Jag bara kör en. Då kör vi! Det här var rekord för nyår. Okej, okej. Ja, du vann chili-sättet! Grattis, grattis. Okej, ja då har vi det. Ja. Det blir ändå, det blir korv på nyår alltså. Det blir korv på nyår och hela jävla året därpå. Ja, det är bra. Du vann den. Fan, grattis, grattis. Tack så mycket. Vill du ha ett paket med två korv också? Får man det? Ja, men det kan vi lösa. Ja, vi löser det, vi löser det. Då har vi den också. Skitbra. Ja. Nice. Hörrni, vi kommer köra en jävligt stor korvetta-tävling snart. Boysen där, de har stått och grillat korvar som fan nu. Håller på och förbereder 150 korvar. Den personen som lyckas äta flest korvar på 10 minuter, den vinner första pris. 1 kilo wagyu, 1 krokodil, alltså krokodilfilé då antar jag. Ja, precis. 1 noccoflak, 1000 kronor presentkort här inne på köttfabriken. Och
en årsförbrukning av V2-korv. En vinst på, som är värd ungefär 10 000 kronor. Andra priset, 1 500 kronor in i butiken. Plus 10 stycken paket V2-korvar. Tredje plats, 1 000 kronor presentkort och 5 paket V2-korvar. Så jag behöver 10 personer, hungriga jäklar, som kan käka så mycket korv som möjligt. Nu, alltså, ser ni mycket korvar som är? Ja. Ska de få ketchup och senap och sånt där? Jag tycker det, va? Det är ingen idé då. Hur känns det då? Jag är lite nervös. Ja, då sitter vi här. Okej, nu är vi igång här. Måste vinna över den här grabben. Personen som kan äta flest korvar på 10 minuter vinner. Just nu har alla 10 korvar på sin tallrik och 10 bröd. Det ligger lite ketchupflaskor utspett, så det är bara att dela med varandra där. Och det kommer fyllas på med korvar under tidens gång helt enkelt. 3, 2, 1, kör! Och ni måste käka med bröd också. Ni kan käka bara korven som den är, bara köttet, och sen käka upp brödet själva liksom. Det är väl inget själva. Det är precis som ni vill. Ni har drickor framför er. Då är vi igång här då. Kul. Ja. Jag har inte räknat på kalorierna här, men uppskattningsvis 10 stycken. Ingen aning. Hur går det, Anton? Går det bra? Jag har ätit 4 stycken här. Och du har käkat 4 stycken? Ja. Hur går det då? Det går bra. Ja, hur går det? Bra. Du badammar. Det är min andra. Det kan nog vara bra att vara redo med fler. Det var fan ont i käken. Vad sa du? Man känner så att träningsväg i käken. Ja, det är så. Ja. Vi är 3 minuter och 20 sekunder in. Ja, snart har hälften av tiden redan gått då. Ah, vad är det jag hör här? Man får inte spy. Glömde jag säga det. Nej, inte såna grejer här. Kom igen nu, King. Vill du ha lite bagu-kött eller? Ja, bagu-grejen. Bagu-kött. Aspudden. Aspudden. Är det här påfyllningen? Hur går det? Det har gått 5 minuter och 51 sekunder. Boys! Hur länge kör vi? 10 minuter, det är 4 minuter kvar. Kom igen nu. Just nu så leder här den här, tror jag. Nej, men brödet. Ja, okej, okay, men när vi kommer till korv. Bror, jag hade varit klar för länge sedan om jag bara käkar här igår. Ja, okej okay då. Ja. Jag är spånig med att få käka en korv. Det är 3 gånger lättare än brödet. Vänta bara. Jag väntar, brorsan. Ja. Fryser du inte? Jo. Ja. Nej, jag var taktiskt att du tar sig jackan. Ja, sitter där i tisha. Det är... Jo, men det går bra här också. Fan. Boysen här. Åh, jävlar du. Här, jag är ju fan, jag... Okej. Okay. Du, jag vet inte fan om du ligger här. Nej. Är det värre? Är det svårare än vad du tänkte? Det börjar ta emot. Nej. Det börjar ta emot. Du börjar fucking ta emot det. Kom igen nu! Jag spy, man. Ja, men jag gör spy. Man får spy efteråt, men inte under tiden. En minut kvar från och med nu. Kom igen nu! En minut! 3 bröd, 3 korv, 2 tafbröd, 2-3 korv, ja. 20 sekunder kvar! Kom igen nu, ja! Kom igen nu! Okej! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! Okej. Okay. Ja. Okej. Okay. Då ska vi gå och inspektera här då. Ja, men det är för mycket bra där. Men det är 2 korvar. Två korv, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bröd. 2 korvar. 3,5 bröd. Kan jag påpeka det? Nej. Ett bröd är jobbigt. Ja. 4 korvar, 3 bröd. 2 korvar, 4 bröd. 2,5 bröd och 2,5 korv kvar. Oj. Här har vi 2,5 bröd, 2 korvar och
Ja, en fjärdedel. Räknas det det han har i munnen också eller? Ja, jag vet inte riktigt det här. Ja, men det. Hur ska man räkna det här? Ja, väg in live sound. Ja, väg in live sound. Tror vi har en vinnare där. Vänta! Och jag tror vi har en andra platsare där. Och jag tror vi har en tredje platsare där. Jag tror vi har det. Boys, grattis! Gratulationer. Grattis, grattis. Vad heter du förresten? Elis, du har vunnit 1 kilo vagirkött, en krokodil, ett slag knocko, 1000 kronor presentkort här inne och en årsförbrukning av vetpåkorv. Det är otroligt, det är jävligt bra, det är jävligt bra. Du har vunnit 1500 kronor presentkort och 10 stycken paket vetpåkorv. Anton, ja. Du vann 1000 kronor presentkort här inne. Nej. Och 5 stycken paket vetokorvar. Ja men det... Det är bra, det är bra. Tack så mycket. Ja, varsågod. Det var svårare än förväntat. Oh, den här prillan kommer sina fint, eller hur? Ja, du känner det. Ja, den här kommer sina fint. Stora gratulationer. Tackar. Du har vunnit en årsförbrukning av vetokorv. 1 kilo vagirkött. Fantastiskt. Krokodilfilé, nockoflak. Så det, hur känns det här då? Det är lysande. Blir det något, kommer du dama på den till nyårsafton? Ja, men jag behöver käka då. Ja. Fortfarande bättre. Ja, nej, men du kommer behöva äta. Vet och korv har du för resten av året. Jajamän. Så grattis ännu en gång. Fem paket till dig, Kingen. Det är ju nice som fan. Det är som julafton. Du ska hoppa lite då. Ja, jag ska hoppa lite. Hoppa lite nu. Ja. Ja. Sen kan du det. Jag har en sån här. Ja, det ser ju bra. Den där kostarna mot bra. Han har unnat sig den här. Som fan. Nej, han har nog käkat... Nej, kanske inte Sampi vet att kolla. Och kör vänster hand. Tack. Är det hela den jävla biten? Nej. All right, hörni. Vi är klara för idag hos Köttfabriken. Vi hade jäkla kul, många roliga tävlingar. Och nu är det dags att köra den stora tävlingen till alla som kollar på den här videon. Det vill du komma iväg till en vinnare, det är helt sinnessjukt. Det här är värd av 100 000 kronor. Vi börjar här borta, följ med. Det är då den här grillen. Vad är det vi ser till här då? Kamado Big Joe 3. Och det här är en värstingmodell så som jag fattar det som. Det är det bästa du hittar på marknaden. Det spör alla andra grillar. Ja, jag testade en sån här fast ett grönt ägg. Ja. Det är något liknande va? Det är något liknande men inte lika tekniska. Okej. Okay. Det som skiljer de här är att han har en sån här upphängning så att han liksom stegnös liksom. Den har mer utvecklad ventilationstorn. Den har det här klickfästet. Den har 3 stycken såna här. Istället för 2 som de flesta andra har. Allting är lite bättre och lite mer avancerat. Och fy fan. Och vad får man pinta för såna här rackare? Ja, det är närmare 40 lök alltså. Närmare 40 lök, det hör ni gott folk. Sen vinner man även en årsförbrukning av V2-korven. Redan där är vi uppe i mycket grejer. Men till finalpriset, följ med mig. Vi har en Opel Kadett från 1965, exakt. Här är värt ungefär 50 000 kronor här rackan. Brandad med Köttfabriken. Är den inte fin? Den är gullig åtminstone, det måste man ju säga. Alltså, den är ju king, den är ju riktigt king. Den här bilen kan man vinna, grillen kan du vinna, en årsförbrukning av V2-korven kan du vinna om du går in på köttfabriken.se och köper hem 2 paket av V2-korven så är det automatiskt med och tävlar. Och om du vill dra till deras butik här i Täby och köpa 2 paket på plats, säg till dem i kassan, jag vill gärna vara med och i tävlingen också och så skriver de upp det på plats. Så alla som köper 2 sådana här paket är med och tävlar i tävlingen. Länk till hemsidan finns i beskrivningen. Tävlingen startar från och med idag och 14 dagar framöver. Du som har vunnit kommer bli kontaktad. Det här är då en tävling värde på 100 000 kronor cirkus. Så med det sagt, tack för mig och tack till Köttfabriken. Skeppoj! Nu är vi igång här. Tjena, tjena gott folk. Nu är det några dagar senare här. Det är nyårsafton idag. Det är sista dagen på året. Det är 31 december. Styr upp en liten middag som jag är med boysen. Så folk är jävligt finklädda. Jobbe är finklädda under, får vi se. Ja men se där. Alla kan va. Ja exakt. Så om man undrar vad klockan är då kan jag upp och kolla det. Farmors gamla fickur från 1912. Den tickar dessutom. Ja, det är... Sen är det lite reef för jag kör ju liksom dubbel watch. Och kolla på det här shotet. Se här. Vi var ju tidigare hos Köttfabriken och hämtade det här. Får jag bara säga en sak? Ja. Vi behöver ju, alltså de har 2 stekpannor för att steka köttet. Ja, nej det får vi köra en panna. Varför det? För att det här köttet måste ändå ligga och vila sen i typ 10 min. Då steker vi potäten i båda pannorna, men de båda är lediga. Vi ska
köttet vila i 10 min. Men typ, ja. Det är inte värt att det ligger potäter och typ spis i pannan. Samuel, vad är det för kött i ugnen? Nej, Daniel ligger inte i här. Nej, nu har vi... Nu, jag är uppe och bråka här just nu. Men du fattar ju att det är logiskt alla sätt och vis. Ja. Eller hur? Så du menar säger att jag ska ta upp potäterna som jag har lagt i? Tillbaka. Nej. Det makes no sense. För vet du vad det här är? De har stekpannorna just nu. Det är som tv-tiden 20.00 en lördag kväll. Ja, okay. Fyller du den med liksom... vad heter det? Jag letar efter... glamour. Ja. Fyller du den med glamour 20.00 en lördag? Nej, det gör du inte. Utan det är Idol, Melodifestivalen. Vet du vad? Vet du vad? Fel tv-tid. Vet du, det här är en gransak, vet du vad? Exakt. Ja. Så tänk dig 20.00 en lördag kväll och du kör grönsaker. På bästa tv-team. Du hör ju det låter. Ja. Det här är då en polsk gräsbetande ko som har mått väldigt bra till sig. Strax utanför Krakow faktiskt. På någon gård där. Jag var besökt den för någon vecka sedan. Väldigt trevlig. Ni ser ju marmoreringen. Vacker. Saltet där. Då lägger vi det neråt. Och nej, jag skulle vänta lite. Men vad fan? Chilla. Ja, jag vet. Den är inte varm. Nej, fuck. Oj. Alltså det är som att vara barnvakt här liksom. Det är nästan ja. Midsommar-vibes. Jag står här och tar en prilla och så hör jag ett dåligt fräsljud. Och jag bara, vad fan gör du? Det var inte ens ett fräs. Nej, exakt, det var bara lite bubbel. Ja, fast nu börjar det fan bubbla lite. Jag kör här nu. Ja, men jag tänkte på den här. Ja, där har vi det. Där har vi det. Den friteras ju där. Ja, det är jättebra. Fretyr. På med resten. Glöm inte att salta sen också. Ja, det är så. Det är viktigt med kommunikation. Nu säger Sampa att han inte har saltat på ena sidan. Så då vet jag om att jag ska salta på andra sidan. Hade inte vi kommunicerat så hade ena sidan inte blivit saltat. Ja, alltså vi har ju mycket mer annat trevligt kött också. Här har vi Kagoshima. Alltså vi snackar mer fett än kött. MV9 plus Stone Axe. Kommer den här flyga på idag? Vi har ju tillräckligt mycket liksom. Säkert inte. Det är bara mjölkot, fiska. Nej, det här är ju Wagyu. Ja, okay. Det här är Kagoshima. Det är Kagoshima. Eller vart fan är Kagoshima? Nej, det är ingen av dem här i Kagoshima. Vad fan tog Kagoshima vägen? Nej, den lagar ju fan. Ja, vi har käkat det. Vi har käkat det nu. Sen har vi strutsmedaljonger, vi har kamel, ytterfilé, vi har krokodil, vi har känguru, vi har ju sånt där om vi vill. Grejen, jag är bara rädd att vi ska bli lite för dåliga i kaggen för att vi ska vidare sen på en fest. Och jag menar, det här är bara liksom käk och lite... Krök hos mig innan. Ska man komma dit sen och skita ner toan? Jag vill inte det. Nej, inte jag heller. Kan jag få lite applåder från den här ytan, eller? Tack. Om ni minns när vi var på vingården i Sydafrika, då köpte vi med oss lite vin hem. Det är de här på rackarna. De ska vi öppna snart. Hej. Nu ska jag kutta köttet här. Ni sover ju uppe? Nej, vänta, chilla. Vill du ha det så? Nej. Hur vill du ha det då? Ja, så? Ja, inte så. Ja. Men hur gör du? Hur tycker du, i rörigheten, kommer den vara fin här eller? Alltså, jag hoppas ju det. Nej, det är jättebra. Det där är, jag är ju jättenöjd med den där. Jättenöjd. Men vad är det med tjockt du gör? Alltså, jag kan säga såhär, jag kommer inte äta den. För den är för... Den är för king. Jag håller med. Ja, förlåt, jag är ledsen. Ja, jag håller med, den är för sällsynt. Nej, okej, så illa var det fan inte. Men där borta. Där borta var det illa. Joppe, har du saltat? Ja. Vi var ju på flera vingårdar i Sydafrika. Köpte med oss lite vin. Jag dricker aldrig vin, så det har bara stått hemma. Men nu kände jag att nu är ett bra tillfälle när vi samlar det här, 8 pers, och vi poppar en flarra. Jag tror den som Kaspar på pilla på nu, det är en schysst jävel. Jag vet bara att den är schysst. Jaha, vad fan du... Du kan inte vänta på de andra uppe. Va? Va? Åh nej, åh nej, åh nej. Och nu lossnar den. Ah! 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 Det är sjukt att jag vinner så här kämpigt. Who made this wine? Who made this wine? Det är en jävla stor jävel. Ja, nu är maten klar. Klar. Nu njuter vi. Vad sa du? Maten är klar. Det här lever. Vi behöver ut. Jag håller på att döda här just nu. Onsdag, tisdag, onsdag, torsdag. Ja, vi märker vi gör. Och då ska vi filma det här. Ja, det ska vi göra till festen.
Men alla olämpliga saker jag ska göra då. God jul och det är gott nytt år. Vi har köpt en tårta som vi köpte endast för att smälla lite raketer inför er helt enkelt. Anton, du ska smälla en rackan ja. I tanken. Ja, ja men vad ja. Ja. Ja, för fan då. Gott nytt år på er. Smäll tårtan, kingen. Nu kör vi. Inte med feg, ja, nu för fan. Nu backar vi! Gå åt helvete! Gott nytt jävla år på er! Ja, det är bra, det är bra. Vi är uppklädda här, det är fint klätt. Ja. Jävlar roll! Ja, jävlar. Ja, vad Och vad fan håller du på med? Jävla as! Klockan 12 smäller man raketen. Nej. Har du skrivit den regeln eller är det Magdalena Andersson? Jag är tokmoderat och just nu är du ett jävla as. Och du är din jävla skit!